Vintern kommer, våren, vi har längtat allihop. Snön är borta och sommaren är på väg. Sången ekar bland betongen, flaggor vajar överallt, solen lyser. Om du beskriver Bayern med tre ord, hur blir det? Bäst i stan. Jag älskar dig. Ja, jag har åkt ända från Toronto så hit idag bara för detta. Så. Det finns många bra anledningar att heja på Bayern, men framförallt det här broderskapet. Det finns inte i någon annan klubb, varken i Stockholm eller i Sverige. Hammarby. Hammarby. Vi går enade från söder för att heja fram vårt lag. Det är dagen på året som betyder mest. Det är bästa dagen. Vi har gått och väntat länge, länge. Vi har väntat på det här hela vintern. Det är vårt bästa vårtnäktet som finns. Hemma premiär för Bayern. Det är det här man lever för. Man kan inte alltid vinna, men man spelar det för roll. Vi är Bayern och vi är bäst ändå. Fantastiskt vackra människor. Alla grönvita människor är ju otroligt vackra. Hur mycket betyder det för dig att Hammarby ska ta sig upp till Allsvenskan? Ja, men det är där de ska vara. Men egentligen, vad spelar det för roll? Det är ingenting egentligen. Hammarby, vi står enade stöder och kära fotbollslag. Jag är född hammarbyare, hela släkten. Om du får sammanfatta Bayern i tre ord. Räcker med att det är kärlek.